decided if you ain't for real. Good morning, boys. Good morning. Undrar om det går att åka. Good morning, Vietnam. Tjena, tjena. Tjena. Vi håller på att sätta på oss bältet allihop. Little Jim. Fan, hur film du då? Fan, det ser ju som en jävla... Han ser ju som en real bad man. It's because it's a rental. Don't be gentle. Nej, men vi fick väl i motorväxellåda och till och med fick i dämparna bak. Ja. Så det gick helt över förväntan med vad vi hade tänkt och trott vi skulle hinna. Men vi har väl massa att göra idag också, men vi hann ju starta bilen och köra den lite. Och... Så det var en jävligt bra dag, tycker jag. Ja, lite gär. Ja. Och ändå kom vi hem i hyfsad tid, så det, liksom, det var inte i tre på morgonen, utan det var ju... Men det märks det här med att man inte är inne i dygnsrytmen. Ja, ja, ja. Man fan var ju tvärtrött vid 9. När klockan var 7 kände jag det som att de var typ 12 hemma då. Det kändes. Okej. Okay. Ja, men då syns vi i garagen. Vi syns i garagen. Hello, my old friend. What you doing? We're moving the four link. Nu är vi där igen med chassi. Du håller på igen Switcheroo här. Vad sa du? Du håller på igen Switcheroo. Ja. Det här är något man lär byta varje år typ. Nej, men vi har väl aldrig fått den att funka riktigt som man vill ha. Så att vi provar väl lite nya saker. Ja, igen. Sen har du ju lite idéer du vill testa. Så ja, det, absolut. Det är bara att köra på. Och jag tror det som har varit svårt är att jag har misstänkt att de gamla dämparna är cass. Så jag har ju provat en annan typ av fyr, lite åt det här hållet som jag vill göra nu. Men då funkade det aldrig då, så då gick jag tillbaks till det som har funkat förr. Men då funkar inte det heller. Men jag tror att mycket har suttit i bakdämparna, ja. Tror jag. Men enda sättet att få reda på det är att testa, så att ja. Det är bara... Ja, vi får prova lite. Vi får pröva. Hello, Mr. Jamie. Hello! Kom in i skuggan, eller skuggan, kom in i blazard här. Kom in i skuggan, man. Tell me. What you think of today? Jag tycker fan det är en jävligt bra dag. Ja. Det var jävligt produktiva idag igen. Det flyter på bra. Det gör ju det. Vi har fått i fläkt till eftersparket har vi byggt här. Fäste och det var lite kylning till boxen då. För tydligen så rekommenderar de det för att de säger att det blir överhettat. Så det är bra att ha på transportsträckorna. Ja. Så har vi byggt det då, koppla in. Så då, knapp här då. Det är skönt att få sådär lite småpiller. Ja, men det är ju det. Nu är det ju så här att nu har vi kommit så pass jävla långt så nu kan vi ju faktiskt göra det. Allt sånt här som man vill ha. Ja, det känns jävligt skönt. Ja, faktiskt. Jag känner fan inte ett dugg jag var stressad just nu. Good work. So Rick, you're working on your new project? I'm trying, buddy. Yeah, just some small stuff. Just while you guys are here, and it gives me a little bit of opportunity to fuck with it. Yeah. Let me get a brass drip. The new moneymaker. Hopefully. Not even a moneymaker, just to have a little bit of fun and be more competitive, because the cars have gotten so fast that the old car's not fast enough at the end of the day. So is the new car, is it a secret? A little bit, yeah. I really haven't said too much to people about it. But as it starts to look more like a car, then I'll start advertising it. But right now it's in pieces, so I don't really want to say too much. The only thing we can say about it, it's Chevy power. Chevy power, Chevy on Chevy this time. Chevy on Chevy. Chevy about that. Okay, that's a good clue. We'll leave it there, right? Chevy on Chevy, that's it. Chevy on Chevy. Yeah, this is maybe my last build, so I'm going to try to do the best I can to make it as fast as I can. Mm-hmm. Okay, Mr. Dan. Woo! Tell me about the day. It was a very good day. Men det flyter på jävligt bra idag också faktiskt. Vi gjorde ju väldigt mycket igår så vi var inte speciellt stressade idag. Något som jag tänkte bara är att jag vill ju ställa om fyrlinken igen då. Och det är något sådär som alltid, det brukar, jag vet inte, när vi höll på sist chille, vad var vi upp och ner med bilen fem gånger eller någonting innan man hittar alla höjder och liksom. Men nu känns det som att vi har kommit in i ett bra mode och det bara flyter på. Så det var ju samma där, vi mätte av höjderna, tog upp den och sen så kunde vi göra alla våra, flytta allting. Jag har ett datorprogram som man kan skriva in alla mått och så i så får man liksom ut. Och jag tror fan vi fick ju till det
första gången egentligen. Ska du in? I wanna go fast. Ja, precis. Den spottar nu lite siffror bara. Så. Ja, men fan vad gött. Så det känns jäkligt bra. Vad gjorde vi mer då? Vi har fått upp golvet under. Vi har... Ja, vi har luftat bromsar. Vi har fått flytta om stötdämparna baken. För vi promonterade wheelbarsen i morse. Då var vi inte glada. Stämmer inga alltså. Så då fick vi... Nej, men det gick ju... De var ganska göd åt andra håll ändå. Vi behövde inte bygga om något i alla fall. Vi fick ju bara vända på dem. Ja. Idag har det inte synts lika mycket som det gjorde igår. När vi gjorde Nej, det var mycket finlir sådär. Vi satt dit någon fläkt, vet, man ska dra lite kablar och grejer. Vi har dragit en till jordkabel till motorblocket. Som vi tror att... bytte en tändkabel som vi misstänkte var lite gas. Du har torkan på det bak. Ja, inte fint då. Okej. Okay. Nej, så det rullar på bra. Nu är vi på väg ner till Susanne då. Ska skicka hem lite grejer och fixa tricks lite. Du har dina förarkläder där nere. Ja, förarkläderna var kvar där då. Lite små grejer. Det är där bilen har stått medan vi var. Så att, vi ska ner dit. Ni som är lite raggare på hemifrån. Ni har beställt hem lite grejer så ska man hem. Ja. Vi ska lämna dem oss. Det är ju lite... Slim Jim. Det är jag och Jepp och Slim och Jimmy som har beställt grejer. Ja, Bruce LeBash. Oh, ja. Jag missar mig som Jepp. Ja. Fan, och nya Jepp är inte heller här. Jag har ingen Jepp alls. Nej, Stridsberg tänker du på. Ja. Vi ska ju hitta en Jepp någonstans. Ja, vi får ge en American Jepp. Morgon då. Då är det test på Orlando. Mm-hmm. Vad sa de? Klockan 6 va? Ja. Så vi har lite, vi ska fixa tricks lite imorgon förmiddag också. Starta upp den igen, spola den. Kolla så att växellådsoljan och lite sånt där smått skit, att allt sånt är rätt. Och sen ska vi packa ordning våra grejer och nu är det lite utspritt överallt. Så vi ska få ordning på allting, lasta, vi kommer låna, Rick kommer skjutsa oss då med hans trailer och pickup. Ja. Så imorgon förmiddag är det väl att fixa allt sånt och sen är det körning på banan. Let's go! Woo! Fy fan vad röket det var här inne! Cheech-chong eller? Ja, det här är Cheech-chong där. The Gunnian man. Gillette. Kolla där. Real bad Gillette. Passiv rökning det lukts. Real bad man. About a million, I keep it a trend. Resilient, the energy off. My image is got reaching deep in the pot. I got features of people like lost. Yeah, R.I.P. Och Susanne var med på vloggen. Hon vill inte vara med. Jag vill inte vara med. Jag vill inte. Jag respekterar det. Den är helt fantastisk. Va? Dan. Japp. Berätta lite här nu då. Ja. Ja. Har vi lite grejer vi ska skicka hem? Vet du vad Chili gör då? Pet the dog. Okej då. Tjena. Nu är vi hemma hos Susan. Susan. Inte på firma utan vi är hemma hos Susan. Ja. Hon har en crutch racket här. En crutch racket här, ja. Jo, jag har lite grejer vi tänkte passa på att skicka hem här. Susan skickar ju container. Så... slipper du ta med det här på flyget? Ja, det är nog bäst det, tror jag. Jaha. Jag blev lite less på att komma med det här på flyget. Vänta, mina korgar. Ja. Okej, okay, Chile, du får ta över här nu. Jaha. Ja, och sen har vi lite race-grejer. Tack för att du har tillbaka för dem då. Ja, men det var en driver's suit. Det har varit en jävla tur ner hit. Ja, fy fan vilken tid det tog. Det har regnat och gått långsamt i trafiken och vi har fan psykbryt i bilen. Fy fan vad tråkigt det. Ja, vi åkte åt fel håll på turnpiken och det var massa jävla bestyr. Det var riktigt shady neighborhood. Ja, det var riktigt shady. Vi var ju ur att tanka bilen där också. Men det är som vanligt när vi är ute och far. Vi hamnar alltid där man inte ska vara och åka. Man låste ju bilen rätt omgående kan jag säga. Och du fick en kompis som ville att du skulle bjuda på smörgås. Ja, nej. Hello, Shell. Hello, Slim Jim. Hello. Hello, Sheely. Hello, Magnus. Pop this bad boy. Tjen, Dan. Tjen. Ja, men då drar vi väl en rap då? Vi säger väl bara godnatt om man, eller? Ja. En rap. Jag tror det är en rap. Man äter en sån. En chicken rap.
chicken wrap, son. See some chicken wrap. Focus, you fuck. Focus, you fuck. Dan Kangan. Good night, everybody at home. I'm a real bad man. Good morning, Slim Jim. Good morning. It's a big day today. Woo! Is it trött, Kjell? Ja, ja. Ja. Vad fan. Hur känns det, Magnus? Ja, men det känns faktiskt ja. Det är ju det här man är lite... Ja, det är det här världen, men fan... Man är lite klurig på det, alltså. Första morgonen som inte regnar. Du har, vad heter det, palmerna och håret jobbar i synk här. Ja, de gör ju det. Det här är jobbigt och långhåret. När man går ner till havet, då är håret så här. Ja, när man går hem, då har man fan skiten i ögonen. Tror jag känner... Vet du vad man gör åt dig själv? Ja. Bra. Klipp och skaff ett jobb här. Manfits. Känns det då? Ja, det känns fint. Nu har den ju sitt crackling sound igen. Den låter elak och jävligt. Så den låter riktigt, den klättrar. Den lät snällare än bra. Den lät som en lada. Ja. Den originala skon. Eller vi start up, tune up. Ja. Ja, nu är den. Ja, fin. Den är good. If you guys have to leave, I'm not here to roll all the doors out, okay? Okay. Yeah. Sounds right. Just in helvete. That's constant. Nej, jag var typ, jag hade ju faktiskt släppt iväg han här. Skicka hit vår och dra runt dörren här, Jimmy. Bara, ja, det var kul som fan. Seg alltså. Men det var alltid så här när motorn är ny ihop så man får fintjona till alla såna här jävlar. Jag tror mycket hur kammen är gradad nu. Jag tror inte det kan bero på att det är en spoon engine. Det kan vara för att det är en spoon engine också. Det är 366 turbos. Rotex system exhaust. Built by Denison. System exhaust också. Motex system exhaust. Dennis han är ju han den där första. Ja, yes. The Fastly Fuel. Yes. Yes. Kommer hans inventor. Ja. Thing about cars. Cools me down. Cools me down. You can fix the tricks in you. Oh, I love to fix the tricks. All my exes live in Texas. Okej, okay, Slim Jim. Yep. Vi skulle ju testa lite ju, ja. Idag. Och det är onsdag. Yes. Kan du ge mig en klöck? Ja, klockan är 14:15.
Mm, precis. Och det regnade som fan, så jag tror inte det blir någon test. Vi drog ett test. Ja. Till en two-step. Det var det enda testet som blir idag. Building boost. Eller hur, Chili? Kör in ett jävla flötthubbe här. Ja, kör mitt för fan. Så jag skulle precis kolla igenom kameran för lite material här. Och då såg jag att jag hade ingen avslut för dagens vlogg. För jag tänker att vi gör en cut mitt i vloggen här bara. Så nu väntar vi bara på finväder. Och... Eller hur, Chili? Ja, vi väntar på bättre väder här. Så gör vi, gör vi ett avslut här och så kör vi ny vlogg från och med now. Now. Okay, goodbye, Chili.